På Bergsåkers travbana spelas det friskt på totalisatorn. Bergsåker är en populär samlingsplats för medelpad i allmänhet och Sundsvall i synnerhet. Att en sådan påkostad anläggning har kunnat komma till stånd beror nog mest på det stora hästintresset som finns i bygden. För övrigt har nog travsporten mer och mer fått insteg i allmänhetens intresse över hela landet. Detta får nog till stor del skrivas på totalisatorns konto. Förr i världen var det nämligen alldeles förbjudet att ha en offentlig vadhållning. En liten insats med stor vinst är ju allas önskemål. Kanske man kan bjuda hela familjen på middag i knaustmiljö lite senare på dagen. Travet har alltid sin spänning, men även sina risker, som i detta fall vid en hopkörning. Men inte alltid avlöper det så lyckligt som den här gången.